Och gott nytt år, för att den här vloggen, hoppas jag verkligen att jag har räknat rätt nu, kommer upp på nyårsafton. Ja, om jag har räknat fel så, nej, det gör ingenting det heller. Jag hoppas att ni mår toppen bra. Jag tänker att jag, det absolut första jag säger, det är tusen tack för det här året som har gått. Att ni har velat hänga med mig det här året och att vi bygger på vår relation tillsammans och att ni har tipsat mig om så mycket. Ni har hjälpt mig jättemycket det här året. Jag uppskattar det så enormt mycket. Herregud vad ni har hjälpt mig, och ni har gett mig så mycket tips om saker som jag har testat, speciellt inom recept och sånt där. Så, och välkomna alla nya som inte har hängt här lika länge kanske. Jag hoppas att vi får ett fantastiskt 2024 tillsammans och att ni givetvis får det själva också, men att vi får ett helt år med äventyr och utforskande och husbygge och budget och åh, det ska bli riktigt, riktigt kul. Jag längtar massvis efter att flytta. Så enormt mycket. Och min kompis som var här igår, han hjälper även till att flytta. Han har lastbilskort, så vi har hyrt en sån här stor lastbil. Han sa det att shit, när vi bokade den där så kändes det som att det var jättelångt fram. Men nu är det väldigt kort tid istället, för tiden bara går. Jag bara, och det är ju så med allting att tiden bara går. Oavsett om man vill det eller inte så går ju tiden. Tiden är ju någonting man aldrig får tillbaka. Alla de här prickar, så går 49 bitar, älskling. S, bra. Där är S. Vad kommer efter S då? Det är R. Q, R, S, T. Det är D. Sen kommer U.
Sen kommer V. Kaffet var slut. Ja. Var jag bort den? Oj, jag kan ta den. Jag ska lägga den i kammaren. Ska du hjälpa mamma? Så ska lägga den här, för då kan vi använda den nästa gång. Vi ska slå in julklappar. Här in. Där kan du lägga den. Jag har försökt få ut honom nu bra länge, men han vill inte. Så vi sätter oss och leker med bilar istället. Det är väldigt mycket. Alltså jag har inget problem med att hålla på och leka med bilar och bygga koja. Vi gjorde byggde koja och sånt där tidigare också. Men jag skulle gärna själv vilja typ gå ut och få lite luft. Men han vill absolut inte. Och jag har ingen lust att tvinga honom heller. Åh, tog du med i huset? Där i huset, ja. Här är alla Paw Patrols och elefanten. Jag tror att för min del handlar det mycket om att typ det här, man ska gå ut och få lite luft varje dag. Och det tycker jag egentligen, men... Wow, här kan du ha Paw Patrols här bak, titta. Så är elefanten också här. Vilken stark traktor du har. Jag börjar få tandvärk. Lite grann, så jag precis borstat händerna. Hej då traktorn. Jag bet jag av en bit av tanden igår på julafton. Och nu börjar jag känna liksom att det trycker lite, så jag behöver kontakta tandläkaren. Mellon har traktorn, ja. Vart är den här andra delen så fick mamma kan laga den? Den med det gula staketet. Kan du se om du hittar den så mamma lagar den lite snabbt? Och där borta! Ja, gå och hämta den då. Samtidigt så är det mysigt att bara ha såna här dagar där man inte gör någonting speciellt, tycker jag. Det är nog bara jag som får lite så här som rastlös själ. Och jag blir inte där. Ska ni inte vara där? Och sen att jag tappar ju till slut fantasiförmågan när man liksom har försökt ha en fantasiförmåga deluxe. Då får du putta ut den så. Nu kan du köra ut. Nu är den ut. Bra, titta nu kunde den köra ut, ja. Och sen är jag typ inte riktigt helt närvarande på någon vis. Jo, det är jag, men jag är lite i tankarna på vart ska jag börja packa. Det lutar åt att jag börjar packa ner matförrådet och allting där utöver. Sista veckan blir ju typ köket. Jag vet inte riktigt hur jag skulle... Kan ni tipsa hur ni skulle gjort? För jag tänker så här... Jag vet inte riktigt vad jag tänker. Kör du ut den? Kan inte ni skriva hur hade ni gjort om ni hade skulle packa och... Vad sa du? Klart under granen. Har traktorn kört granen? Jaha, okej. Hur har ni gjort när ni har packat? Jag har varit här 15 år, jag minns inte ens hur vi gjorde när vi flyttade hit. Det var ju bara några gator ner, eller en gata. Vi bodde på samma gata fast lite högre upp liksom. Och där bodde vi ett tag också. Men jag har bott här i 15 år. Och ni som har flyttat, vad har ni gjort för strategi? Oj. Om man säger så. Vad hände? Ja, men de är ju här. Där är ju pappertal och här är en till. Jag borde gå ut där. Va? Jag går ut. Så ja. Jag tar gärna emot tips i alla fall. Hur man smartast packar liksom. Jag vet att jag ska skriva på alla kartonger och sådär. Alla mjuka grejer. Kolla! Wow, det är motorn. Häftigt. Jättemotorn. Ja, den är jättehäftig. Porslin och sånt där packar in i kläder, handdukar och sånt. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Det där kan motor. Ja, den är jättestark den motorn. Men hur hade ni gjort? Och det är huset. Ja, kameran står på huset. Är det okej, eller? Tack. Mamma försöker fråga om hur vi kan få tips när vi ska börja packa mellan. Vinkar du? Nu fissar det dit och andas då. Då får vi visa här framme. De ser inte elefanten nu. Du måste hålla elefanten här framför kameran. Kommer ihåg att du håller... Där ja, nu visar du elefanten. Ja, så låter elefanten. Precis. Ska du visa mellan hur många år du är? Ska du visa med fingrarna hur många år är du? 3. Ska du visa 3 fingrar framför kameran?
Tre år. Ja, det stämmer. Du har blivit 3 år. Men jag tar i alla fall jättegärna emot tips. Vad är det för färg på den här papportrollen? Grön. Den är grön. Vad är det för färg på den då? Blå. Blå. Oh, ni får jättegärna i alla fall komma med tips på hur jag bör tänka nu när jag ska börja packa ner. Hur långt innan... Är den jättestor? Ja, den är större än den i alla fall. Hur många veckor innan började ni packa ner? Gjorde ni allting på några dagar eller? För att vi ska ju fortfarande använda sakerna här i 24 dagar till. Jätteliten. Idag har vi tvättstugan. Och jag tänker att jag ska planera lite grann för nyårsmiddagen. Det är den 26 idag. Sen är det 5 dagar kvar, men det är skönt att vara planerad liksom. Mamma. Hej. Mamma. Vad är det? Victor. Ja, Victor letar efter sin laddare. Du kan hjälpa honom att leta efter den. Mm. Mm, gå hjälp Victor. Mm, jag letar efter laddaren. Ja, Victor letar efter laddaren till sin telefon. Ja. Mårtel, den har mamma fått krossa kryddor i. Ja, den har man fått krossa kryddor i. Krossa kryddor? Ja, man krossar kryddor i den. Man mårtlar kryddorna. Och det är dampa. Ja, man mårtlar så här. Och det där är så, där är det i handen. I handen, ja. Man håller mårten i handen. Jag kollade på drottning Margareta och trodde att Mellon var med Viktor. Nej, han var här och fyllde toaletten full med papper och det här kan man inte spola ner. Men tanken var ju god. Mm. Smakar den? Smakar du snön? Mm. Mm-hmm, vad smakar den då? Smakar biten den. Den vita snön? Mm. Smakar. Mm. Vi drar iväg till Täby och kollar på Mendox igen. Ungdomarna har ju fått lite julpengar så... Ja. De vill använda dem och gå på mellandagsrea. Så jag bara följer med. Bra för Mellan också, får springa runt lite. Så ska vi lämna allt det här till återvinningen på vägen. Så har vi gjort det. Det är skönt att komma iväg lite grann. Det enda jag behöver handla det är mjölk och boj. Viggo, jag kör fram bilen. Jag är inte bilen, men Viggo, du får med. Ska du ta av dig mässan, älskling? Jag bara, what are you doing? Så att inte några andra blir filmade. Det var ni. Så hade jag också börjat. Hej! Vi är hemma. Ungarna håller på att busa som tusan. Jag har bara plockat ihop tvätten. Och väntar på att få Williams sängkläder också. För vi ska byta alla sängkläder. Jag brukar göra så att när vi tvättar sängkläderna. När jag ändå ska ner exakt samma dag. Så tvättar vi sängkläderna. Och så lägger vi på dem igen bara. Alltså smidigt. Eftersom att det torktumlas där nere också. Så ja. Det känns bara så här skönt. Det är kanske därför ni alltid ser oss ha samma sängkläder också. För att jag gör alltid så här. Här, det kommer bli annorlunda i huset sen tänker jag. Men vi är i alla fall hemma. Vi var inte på skett länge. Klockan är 14:15. Så vi är borta i 3 timmar. Vi har varit hemma en stund. Jag köpte en tröja till mig på H&M. Det var rea. Och jag hittade en så här jättemysig. Jag hittade en jättemysig varm tröja. Som jag tänkte, den här kommer jag trivas i att ha på mig i huset.
Och så gick jag på så här självkassa där man betalar själv. För det var så lång kö, du vet, mellan dock se. Här är tröjan i alla fall. Så ser den ut, jag kan inte ta upp den. Vad har jag glömt? Jag har glömt larmet på. Och ändå kände jag efter flera gånger. Jag bara, det borde vara larm på de här. Och det pep inte när vi gick ut heller. Så jag måste tillbaka till Täby. Och gå dit med den där tröjan. Så att de kan ta bort larmet. Och så onödigt. Jag har inte tänkt att jag ska använda den nu i alla fall. Jag köpte den verkligen för att kunna ha i huset. Den var jättevarm och mysig. Och så var nedsatt 50%. Så jag bara, men vi köper den. Jag ska börja med maten om en stund. Den ska bara, jag tänker göra så här kyckling och ris i ugnen. Med lite tomater i. Men jag kan avvakta en liten stund med att påbörja maten. Eller så gör jag den så får den bara skapata på sig. Det spelar inte så stor roll. Tvättstugan om en timme i alla fall. Jag ska ta en kopp kaffe. Jag gick in på Nespresso House. För att jag tänkte att jag skulle köpa ett rör av mitt favorit lungkaffe. Men det är så dyrt. Men så tänkte jag att jag kan köpa ett rör. Så gick jag in där och så var människor före. Så jag bara står där. De har ingen kösystem. De hade inga kölappar där heller. Så jag står där bara och väntar. Och så hinner komma andra människor som går förbi. Eller liksom som går och får service för. Så jag bara, nu skiter jag det här. Så jag köpte inga kaffe heller för det. Jättefint ju. Ja, det är inte till mig idag. Nej, han har köpt det till sin tjej. Och jättefina. Viktor har köpt det till Kajsa. De var jättefina. Hon älskar ju rosa. Hon kommer bli jätteglad, älskling. Ska du ha inslagningspapper eller? Ja, så här är våran familj. Med allt det här goda från kycklingen, vet du. Det kommer med här. Så kan man hälla över det i ugnsformen. Så ska vi stoppa in den här i ugnen, vet du. Maten här är ute.
vanliga där inne, eller hur? Det här måste jag steka upp. Det glömde man bort. Jättevarmt. High five. Vi klarade av det. Vi klarade av det. Vi kan så mycket, du och jag. Ruck man ner nu. Jag är med, Susie. Ja. Kom ner med rysen du. Yeah. Alltså Melon är verkligen kort i humöret just nu. Men jag tror att han är trött också. Han somnade typ max 10 minuter på vägen till Täby. Sen har han varit vaken hela tiden. Så jag har inte sova någon mer nu. Men ja, det är den här perioden, treårsperioden. Jag gillar inte att säga ordet trots. Men det är ju en speciell fas vid treårsåldern. Där de tror att de kan otroligt mycket. Och så blir de besvikna och arga för att de inte riktigt kan. Ja. Han är verkligen där just nu och det blir så frustrerande också att se på som förälder när man bara så här, jag kan hjälpa dig, och så vet jag att nej, det vill han ju inte, han vill ju göra själv, och så blir han ledsen för att han inte kunde själv, och så är man den här cykeln liksom, spiralen i det hela. Ja. Nej, jag vet inte riktigt vad det är. Vi fick det som en gåva från leksaksaffären. Kom så kolla. Kommer du ihåg där vi köpte din lastbil? Där fick vi den här. Vi kan sätta här så att fan kan vi se vad det är vi ska bygga. Flytta! Ja, flytta. Så ja. Oj. Oj. Oj, oj, oj. Vi ska bygga Big Ben. Eller vad 17 är vi ska bygga? Nej, vad är det här? State of Liberty. Det här är Vita huset. The White House. Den här ska vi bygga, ser du? Ja, vad bra att det var. Aha, här. Ett. Vart är nummer ett då? Det här är nummer ett, ser du? Oj. Vi ska bygga den här. Det Vita huset. Vita huset. Vita huset ligger i Amerikat. Huset. Den ska vara så. Sen ska vi ha nummer 3. Melon. Vänta lite, ska vi se här melon. Går inte. Hjälpa. Vi tar en i taget. En där. Bra. Och sen tar vi nästa. Så, tryck. Oh, oj. Bra. Perfekt. Toppen. Bra. Helt perfekt. Nu ska vi se här. Nu ska vi ha 2:an. Oj. Oj. Här tvåan. Tvåan, ja. Bra, färdig. Oh, Vita huset, Mellon. Vad du kan så mycket så. Kolla huset, Vita huset. The White House. Vi fick det här gratis som sagt när vi handlade den här lastbilen på. Vad är lastbilen? Ja, man köpte lastbilen. Lastbilen. Plocka upp den då. Mamma når ju absolut inte den. Mm. Det var det här, va? Mamma vet att du kan. Prova en gång till och hämta. Går det inte att prova? Men jag tror på dig. Hej, hej. Mamma tror på dig. Får jag se om det går att prova en gång till? Jo. Oj, vad du är lång. Titta vad du kunde. Bra, Melli. Ja, du kunde så mycket. Åh, hej. Titta, det gick jättebra. Vet du vad det här är? Vad är det för något? Vatten. Är det vatten? Nej. Jaha, det ser lite konstigt ut. Jag går inte ut. Är det vatten? Mm. Jaha. Det är inte juice då? Nej. Ja.
Vad gorgigt där. Ja, det är lite konstigt där. Maten blev precis klar. Jag glömde visa dig vad jag gjorde eller så här. Men det är så fruktansvärt enkelt. Jag steker kycklingen runt omkring. Den här var inte ens helt tinad ännu, men det gick bra i alla fall. Jag tog bort det överflödiga fettet. Så steker jag runt omkring. Och sen har jag i grötris. Jag hade i 3 deciliter grötris här i. 1,5 liter vatten ungefär. Tillsammans med 2 kycklingbuljong, salt, peppar, lite tomater som ni ser. Och sen får den bara kokas i ugnen tillsammans. Och det här blir så sjukt saftigt. Kycklingen blir saftig. Jag är så duktig på att göra torr kyckling. Och det här blir verkligen super, super, super saftigt. Och jävligt god smak. Alltså, kolla här liksom. På riset. Jag har grötris som sagt. Alltså, det här är så jäkla gott. Vi ska äta när vi kommer uppifrån källan nu. Vi ska ner alldeles strax och göra nästa omgång. Men det här, mina vänner. Oj, vad gott det här är. Och så har jag den i varmluftsugn 175 grader. Tills det är klart. Mm. Och så varmt. Hur fan. Vill ni testa någonting nytt så testa här. Jag lovar. Det är så gott. Jätteblött. Det är jätteblött. Jätteblött där mattan. Ja, men jag går på sidan. Om du går ner så kommer mamma också. Mamma kommer också, ja. Man har ju tid att reflektera ganska mycket när det går så snabbt, menar jag. Sådär, nu har jag en maskin kvar där nere. Lite grann i, på tork. I både torktumlan och i skåpet. Sen är jag klar. Om ni vill ha tips på alltså,
Alla mina barn har ju varit lite så här picky eaters i perioder i sina liv. Och så vill man bara få i dem någonting. Han har haft perioder där han bara vill äta yoghurt, eller inte bara, men sett till kvällen och sånt där. Och nu är han inne i att han vill äta macka. Och det jag sätter på, det är brun tahini. Jag tycker det här är jättegott. Han tycker jättegott, jag tycker jättegott. Det är dock brunt socker i, men det här är ju alltså sesamfrön, brunt socker och kakaopulver. Det är jättegott, det smakar som att man har på. Det är 6% brunt socker i, alltså farinsocker. Ja, men det känns i alla fall nyttigare än andra alternativ. Så det är tips ifrån mig. Om man inte helt förbjuder socker såklart, då ska man ju även ta bort farinsocker, tänker jag. Hej älskling. Har vi borstat tänderna? Sista vändan. Men han är fortfarande vaken, men han skulle absolut inte gå ner i källaren. Han typ halvligger mot soffan och bara: mamma, Mellon inte gött. Mellon inte sova. Jag bara: men jag måste gå ner i tvättstugan. Vill du följa med? Inte Dellan. Okej. Så vi går och sitter med honom i soffan nu, så skyndar jag mig. Det är bara, alltså den sista tvätten nu bara. Ska torka av golven. Och sen är vi klara att gå upp igen. Det är ju illa behändigt att ha en tvättstuga så här. Där kommer jag nästan sakna det igen, kan jag säga. Jag skojar bara, det är inte alls sista gången jag är nere. För jag har ju glömt sätta på den här. Näst sista gången nere då. Jag la in sån här kavit. Jag köpte det idag när jag var i Täby centrum. Jag bet ju av tanden och så köpte jag en kavit, sån här tillfällig lagning. Så annorlunda. Jag hade det även på den här sidan när jag hade hål där. Glad att det finns, om man säger så. När jag tar hem och hänger på en dörr hemma så får den torka på det viset istället. Så. Nu går vi. Ställ en timer på en timme. Jag hör honom. I någon trapp. Okej, jag ska gå upp och lägga Mellon nu. Ibland är det ju skönt när man inte har de här kraven att man måste gå lägga sig. Utan han får känna typ att jag behövde inte gå och lägga mig, men han somnade på soffan i alla fall. Jag har precis kommit upp från tvättstugan. Så jag ska bära över honom sängen så han får sova. Ta en god natts sömn. Jag ska stoppa maten i matlådan. Klockan är bara 7:30. Så nu har jag hela kvällen på mig att sitta och plugga. Vilket känns jättebra. Om en timme ska jag ner i tvättstugan. Sista vändan. Och sen är det bara plugg hela kvällen. Så att jag är i fas med
plugget som är över jul och nyår. Hörrni, tusen tack för att ni har velat se den här vloggen. Som vanligt har jag ingen aning om vad vi har gjort. Har vi gjort någonting? Förmodligen någonting, men ja. Dagarna flyter ihop. Det är säkert fler som känner igen sig i det också. Snart är nyår. Sen är det 2024 och sen smäller det av. Mm, fan vad kul. Oh, shit, jag är nervös och pirrig och allt möjligt. Hörrni, tusen tack för att ni har kollat på den här. Vi ses snart igen. Ta hand om allihopa. Puss och kram. Hej.